Ni ser mig. Jag ser mig inte än. Jag måste se. Ser ni mig? Hör ni mig? Oj! Ja, det gör ni. Nu ser jag mig. Då vänder jag. Hej! Jag har ju lite problem med min kamera. Den vill fortfarande bara vara spegelvänd hur jag än gör. Men nu har jag vänt kameran så jag ser bara mig själv på datorn. Välkomna! Hej Fatima och Estella och Tanja och Agnes. Ni är så välkomna idag. För er som aldrig har varit här så heter jag Marie Rödemark. Jag är lärare sedan 36 år tillbaka. Alltså jag har varit lärare i 36 år. I svenska och franska. Jag har skrivit 10 böcker för gymnasiet i franska och hållit hundratals föreläsningar om ledarskap, retorik, pedagogik, kroppsspråk och så vidare. Nu ska vi se. Raxana, välkommen. Och George och Fatima och Emily och Kaola och Vasil och Gabi och Sundus och Inga-Maria. Och Barbara. Och Vova. Ni är så otroligt välkomna allihopa. Jag tycker att det är ganska många nya namn. Och ni kanske aldrig har varit med förut. Är det någon som aldrig har varit med förut? Lisa Lopez är här. Är det någon som aldrig har varit här förut och lyssnat på mig? Ibland tar jag för givet att alla vet vem jag är och vad jag pratar om på en språkfika. Det är inte självklart att alla har varit med. Jamal har aldrig varit med förut. Och Vova tycker att det är bra jobbat att ha jobbat som lärare i över 30 år. Jag älskar att vara lärare. Jag älskar att lära ut språk, svenska, litteratur, historia, grammatik. Det är jätteroligt tycker jag. Ja, jag ställer ner datorn ett tag. Jag pratar, alltså det är språkfika. Jag dricker kaffe. En språkfika. Alltså många som är på YouTube pratar om grammatik, om ord, hur man ska lära sig svenska. Men ett väldigt bra sätt att lära sig svenska är att gå på fika med en svensk. Eller med en som pratar svenska. Och på en språkfika så pratar man om allt möjligt. När jag fikar med mina kompisar, då kan vi sitta och prata i 2-3 timmar om allt möjligt. Och det var det som jag tänkte med att ha språkfika med er. Ni kan skriva i chatten och jag svarar.
det blir jättebra. Och Ravnar är här. Ravnar är fortfarande otroligt glad för att Kaj vann Svenska Melodifestivalen. En finsk humorgrupp vann Svenska Melodifestivalen med Bara bada bastu. Titta på den ni. Och Giranen, välkommen. Och Therese och Natalia och Claudia och Samantha. Ni är så välkomna. Idag, alla vill veta hur kallt det är hos mig. Jag bor i Jämtland, ungefär i höjd med Östersund, fast om man åker mot Norge. Norge ligger 50 kilometer åt det hållet. Sundsvall ligger 300 kilometer åt det hållet. Stockholm ligger 650 kilometer söderut. Och Kiruna ligger 900 kilometer norrut. Det är lite galet. Jamal har Ramadan och han kan inte fika. Du får fika i natt efter klockan 11. Det blir väl jättebra. En ganska rolig historia om Ramadan. 2015 så kom det 1100 flyktingar till lilla Åre kommun. I Åre kommun finns bara 11 000 invånare. Så helt plötsligt blev det 10% fler i den här lilla kommunen. Och jag blev väldigt god vän med Osama. Osama kommer från Syrien. Och de skulle ha Ramadan 2015, tror jag att det var runt den 20 juni som de skulle ha Ramadan. Och den 20 juni, då är det aldrig mörkt. Alltså det är lika ljust som det är nu. Lika ljust är det dygnet runt. Och han skulle äta när det blev mörkt. Stora problem. Men då finns det en regel, tror jag, som säger att om det inte blir mörkt så ska man börja klockan 11 till klockan 2 eller 3. Och han skickade bilder till sin mamma och visade att nu är det mitt i natten och det är jätteljust. Ja, idag har vi 3 plusgrader och det ser ut ungefär så här ute. Det har snöat i natt. Ni ser. Det dröjer ganska länge innan snön försvinner hos mig. Så jag får inga vårblommor än. Då ska vi se här. I Bogota är klockan 6 på morgonen. Hjälp! Xiuliu, välkommen. Och Mensi, välkommen. Jämtland, är det björnland? Ja, alltså det finns ganska mycket björn här. Vet ni att ibland när barnen på våran skola har idrott så springer de i skogen. Det finns en 2,5 kilometers runda de brukar springa. Men på våren när björnarna vaknar, ibland så finns det björnar alldeles i skogen här bakom mig. Och då får de inte springa i skogen. Och för 3 år sedan, tror jag att det var, så finns det en liten sjö som heter Greningen. Och den ligger 4 kilometer åt det hållet. Och där var det en björn som hade dödat en stor älgtjur.
För björnarna är väldigt hungriga när de kommer ut ur ridet. Så just när björnarna vaknar, då är jag väldigt försiktig med att gå ut i skogen. Jag har stor respekt för björnar. Vi har brunbjörn, tror jag att det heter. Jag tror svartbjörn är lite mindre och grizzlybjörn är väldigt mycket större. Ja. Ramadan säger man, Viktor. Det är jag som uttalar fel. För att Jamal har skrivit Ramadan i chatten med en på slutet. Och i Bogotá är det bara 10 grader. Jag trodde det skulle vara 29 grader där. Ja. Jag har haft en väldigt lugn vecka. Mina elever i årskurs 8 har varit på prao. PRAO. Det står för praktisk yrkesorientering, tror jag. Och då är de ute på olika arbetsplatser och är med en hel vecka. Så jag hade 3 lektioner färre förra veckan. Och det var ganska skönt. Jag har kommit i fatt. Det är väldigt skönt att komma i fatt. Idag så har jag språkfika. Nu har jag haft språkfika i 1 år. Det finns alltså över 50, kanske 56 språkfika att titta på i efterhand om ni vill. Jag pratar om olika saker och jag har även undertexter på olika språk efter språkfikan. Och då kan man skriva upp ord man inte kan. Eftersom jag är svensklärare så älskar jag böcker. Jag har böcker i hela mitt hus. Jag ska se. Ja, praktisk arbetsorientering. Barbara säger, Emily frågar om jag ser björnen varje år. Alltså, jag har aldrig sett en björn live. Och jag skulle bli jätterädd. Däremot så har jag hört att det har prasslat i skogen. Att någonting har sprungit iväg. Och det kan vara en älg också. En älg, en björn, kanske lodjur. Kanske järv. Det finns många vilda djur här. Nej, inte sett någon björn live. Och Barbara har inte björnar i friheten. Men att det finns en björndjurpark. Och Isias, tack så hemskt mycket. Jag mår bra. Lite trött kanske, men jag mår bra. Oj, Asade har precis lyssnat på en av mina ljudböcker. Jag har gjort kanske 5 eller 6 ljudböcker. Eller 7. Nu kommer inte jag ihåg. Och jag har valt ganska många böcker utav Elsa Beskow. Jag får nämligen använda böcker när författaren har varit död i 70 år. Och just i år så var det 70 år sedan Elsa Beskow dog. Och därför så har jag gjort hennes böcker. Och hennes böcker är ungefär 30 minuter när jag läser in dem. Och det tycker jag är perfekt. Jag skulle vilja läsa in Selma Lagerlöfs Gösta Berlings saga. Men då blir det nog 30
timmar istället för 30 minuter. Ja. Jag uttalar kinesiska pinyin väldigt bra. Vad bra. Ahmed, välkommen. Ja, Viktor skriver att jag får använda böcker om det är en Creative Commons. Men det är inte alla böcker som är det. Nu läser jag Asades kommentar här. Ja, du får gärna tipsa mig. Idag så kommer ni ihåg att ni som var med förra gången så tog jag fram en hel pärm med föreläsningar som jag har hållit. Alltså jag har 4 fulla pärmar med föreläsningar. För jag gör så här när jag ska hålla föreläsningar. Jag har talkort så att jag vet vad jag ska prata om. Först brukar jag skriva ner allt jag ska prata om så här på en A4. Och då vet jag att en A4 när jag ska hålla en föreläsning är ungefär 5 minuter. Så här skulle jag hålla, jag vet inte hur lång föreläsning, men som ni ser så har jag skrivit ganska mycket. Och det här är en föreläsning om lite retorik, presentation och ledarskap. Och jag sa förra gången att jag kanske ska ta fram en föreläsning och prata lite grann om den. Många frågar mig, var har du hittat materialet till dina föreläsningar? Ja, jag har en fantastisk... jag ska ta fram några böcker här. Det här. Jag har läst alla Henrik Fexeus böcker. Henrik Fexeus, han finns, jag har skrivit hans namn i beskrivningen till den här filmen. Det här är en av de första böckerna som han gjorde. Den heter Konsten att läsa tankar. Och det står så här på baksidan. Ja, det står så här. Jag håller här och sen väntar jag tills det kommer upp. Se när någon ljuger. Förstå hur andra känner. Upptäck. Oj, det blir suddigt. Upptäck hur man flörtar. Påverka andras tankar. Och jag har lärt mig väldigt mycket genom Henrik Fexeus. Och jag tycker att man ska använda allt som Henrik Fexeus lär ut för att göra världen till en bättre plats. Man ska inte använda det som härskartekniker. Alltså härskartekniker, det är att man är dum mot andra. Och det står den fula vägen till makt. Henrik Fexeus, det står så här. Konsten att läsa tankar innehåller allt du behöver veta för att bli expert på att avläsa dina medmänniskor. Med färdigheter, alltså med kunskaper och färdigheter inom icke-verbal kommunikation, kroppsspråk och psykologisk påverkan kan vi avslöja vad en människa känner och tänker. Ja, icke-verbala signaler, det är, man säger ungefär 80% av vår kommunikation är icke-verbala signaler.
icke-verbala signaler, det är mina ögon, min mun, alla saker jag gör med mitt ansikte. Det är hur jag sträcker på mig, hur jag står. Det är röstens melodi och röstens djup och glädje kanske. Allting som inte är själva ordet är icke-verbal kommunikation. Och det tycker jag är superintressant. Det håller jag föreläsningar om. Nu ska jag läsa ifall någon har skrivit något nytt i chatten. Ja, Barbara gillar böckerna från Elsa Beskow. Och nu kan jag inte läsa kyrillisk text, men du gillar min live. August Strindberg har jag gjort en jättekort som heter Ett halvt ark papper. Den har jag läst in. Och Lisa tittar på mina videor med en anteckningsbok. Det är väldigt bra. Och Jana, jag har sett Netflix-serie som heter Åremorden. Och jag har ju, alltså de har filmat bara 400 meter härifrån, Åremorden. Välkommen Denise, jag mår bra. Och Therese gillar Nils Holgersson. Det som är bra med Nils Holgersson, det är att det är ett kapitel om varje landskap. Så jag skulle kunna göra en ljudbok om Nils Holgersson. Fexeus, jag har ingen aning. Fexeus böcker. Jag tror vi inte säger, om det slutar på S så har vi inget extra S i genitiv, Viktor. Och Jamal tycker att man måste gå ut och prata med folk. Och det är jättebra. Det är bättre än att läsa. Lyssna och prata är bästa vägen till att lära sig ett språk. Läsa är bra för att få ett större ordförråd. Ja, tack Viktor. Jag kommer ihåg att du sa att min röst är vacker. Jag har väldigt svårt att förstå hur min röst låter. Ibland tycker jag att jag låter gnällig. Jag kommer från Köping i Västmanland. Och just Köping, Västerås, Örebro kallas för gnällbältet. Därför att man kan låta ungefär så här. I Örebro så brukar man skratta och säga, ja, vilket fint väder det är. Ja, idag ja. Alltså att man pratar med lite gnäll. Jag hoppas jag inte gör det för mycket. Och Lisa säger att hon läser lättsvenska böcker. Och Barbara har Nils Holgersson som tysk bok. Här har ni första boken i Henrik Fexeus, Konsten att läsa tankar. Sen har ni en som jag tycker är jättebra. Det här är Konsten att få mentala superkrafter. Och man får väldigt mycket tips. En sån här bok tycker jag att man ska läsa kanske någon sida i taget. Man kan inte läsa kanske hela boken på en endaste gång. Utan man läser några sidor och sen går man ut och övar. Man får reda på massor med saker som man kan göra med rösten, med ögonen, med kroppsspråket. Och så tränar man en hel vecka innan man kanske läser några nya sidor. Så jag har ganska många. Han har gjort en som ser lite rolig ut som heter Maktspelet. Han har horn här. Men jag har sett Henrik Fexeus live också. Och han är helt fantastisk. Han är även,
vad heter det? Nu kommer jag inte på ordet. Han gör shower där han både hypnotiserar andra. Illusionist. Han är en illusionist också. Hemskt roligt att titta på honom. Han finns på YouTube. Så att om ni skriver in Henrik Fexeus på YouTube så kan ni titta på väldigt mycket som han har gjort. Han är mycket underhållande, mycket rolig och man kan lära sig svenska genom att titta på honom. Ja, en annan bok som jag brukar ta ifrån när jag håller föreläsningar, det är Bodil Jönsson. Och Bodil Jönsson, hon har skrivit mycket tankar bland annat om hur man ska förhålla sig till tid. Så här är en väldigt mysig bok som heter 10 tankar om tid. Jag förändrade mitt liv efter jag hade läst den här. Bland annat så pratar de väldigt mycket om ostyckad tid och styckad tid. Styckad tid, det är när man har väldigt mycket planerat. Så att tiden, alltså man hackar upp tiden. Man har inte långa saker, alltså lång tid där man kanske gör samma sak. Eller att man har ledig tid. Och efter jag hade läst den här boken så har jag slutat att planera för mycket. Så ofta vet inte jag på fredagen vad jag ska göra på helgen. Utan det blir som det blir. Ofta kommer människor hit och bara ringer på ringklockan och säger hej. Alltså våra vänner. De kanske inte ens ringer innan och berättar att de ska komma. Och då har jag massor med ostyckad tid. Så jag har tid med dem. Jag har tid att fika med dem. Likadant semestern. Jag bestämmer inte en massa saker vad jag ska göra på semestern. Utan jag åker kanske till Köping. Jag vet att jag ska vara där i 3 veckor. Och så bestämmer jag inget mer. Det har jag lärt mig genom Bodil Jönsson. Och hon pratar mycket om TTT. Tankar tar tid. Man måste få tänka klart. Och man måste få ha tråkigt inne i huvudet. För att då blir man mer kreativ. Jag rekommenderar 10 tankar om tid. Den kan hjälpa att man inte är lika stressad till exempel. Ja, jag har skrivit om de här böckerna i beskrivningen så att så ni vet vilka titlarna är. Nu ska jag läsa lite grann vad ni har skrivit. Lisa läser snabbt och identifierar ordförråd. Du tycker inte jag låter så gnällig. Det är den totala motsatsen. Rent och med god kvalitet. Då har jag nog blivit av med min köpingska. Lisa är med i en bokcirkel. Det är väl en bra idé. Om ni bor i Sverige så kan ni ju vara med i en svensk bokcirkel. Oj! Muhammad Ali läser böcker av Vilhelm Moberg. Vilhelm Moberg, det är en av våra största författare. Han har skrivit en hel serie, 4 böcker om när en familj, en släkt utvandrade till Amerika på 1800-talet. Fantastiskt.
Ja, jag älskar faktiskt den tiden. Och välkommen Nicola och Tanja. Tanja gillar inte heller att planera för mycket. Böcker påverkar mig väldigt mycket. Jag läste en bok som jag inte har läst klart än, för det gick inte. Jag var tvungen att ändra på hela mitt liv. Eller hela mitt matliv efter bara jag hade läst 3 kapitel. Den här boken, den är den är inte ny, men det som står i den stämmer fortfarande. Den här boken heter Den hemlige kocken. Och det handlar inte alls om recept. Utan det handlar om smaktillsatser och färgämnen som vi stoppar i maten för att den ska smaka bättre. Alltså hur vi manipulerar rent kemiskt med maten. Så när jag hade läst 1 kapitel, då tog det 2 timmar att gå och handla. För jag var tvungen att läsa innehållsförteckningen på allt jag köpte. Och det var väldigt omskakande att börja läsa den här boken. Och det står väldigt mycket om till exempel glutamat finns det väldigt mycket i mat. Men det påverkar ganska mycket signalsubstanserna i hjärnan. Så mycket ska man inte äta så här med mycket glutamat i. För att det påverkar. Jag hade ingen aning. Och alla E600-serien tror jag det är. De ska man för helst undvika. Så det står här att en praktisk inköpsguide till 64 livsmedel. Efter ett tag så lär man sig vilka livsmedel som det inte är så mycket tillsatser i. Jag har läst någonstans att vi får i oss ungefär 7 kilo med alltså extra tillsatser varje år om man inte tänker på det. Alltså om man inte tänker på vad man ska köpa och inte köpa. Och de 7 kilorna med tillsatser, de ska alltså passera genom hela kroppen, genom alla organ. Och det är inte så himla bra. Så jag försöker att laga egen mat utan tillsatser. Och tänker på vad jag får i mig. Det är jobbigt. Man ändra ändra sin livsstil ganska rejält. Men efter ett gäng år så tycker jag att det är värt det. Jag ska se när den här boken kom ut. Den kom ut 2007. Och jag köpte den här nästan direkt. Så jag har hållit på i 18 år och tänkt på tillsatser. Vad jag inte vill få i mig. Och vad jag inte vill att mina barn ska få i sig. Eller min man. Läser lite i chatten. Välkommen Alpia. Och i Latinamerika då har de bättre förhållningssätt till tid. De är inte så strikta med tider som i Sverige kanske. Viktor säger att det inte är farligt med färgämnen, konserveringsmedel och smakämnen. Ja, man kan nog bli arg på den där boken. Men för mig har den hjälpt ganska mycket. Ni som har följt mig ganska länge. Jag älskar böcker om NLP. Neurolingvistisk programmering. Man ändrar helt enkelt tankarna i huvudet.
och gör det på ett positivt sätt helst. Så att man blir mindre stressad och får ett kanske behagligare liv. Jag har hållit på med NLP sedan 2000 och om man ska läsa någon bok för att man vill utveckla sig själv så tycker jag att läsa en bok som handlar om NLP är mycket bra. Jag hämtar väldigt mycket till mina föreläsningar från NLP. Ja. Och den här kanske man ska läsa för att man ska förstå. Människor som är obehagliga håller ofta på med härskartekniker. Och då kan man ju läsa en bok så att man kan identifiera vilka härskartekniker de har. Och den här är ganska rolig därför att om hon har en härskarteknik som heter till exempel projiceringsmetoden så finns det hur man ska göra för att undvika det. Alltså vad ska man använda själv för teknik för att undvika eller förstå de människorna som håller på med härskartekniker? Ja, det var många böcker som jag hämtar inspiration till mina föreläsningar. Jag ska hålla en liten föreläsning ifrån en sån här lite rolig föreläsning. Jag ska bara se. Ja. När jag föreläser om kroppsspråk till exempel så brukar jag utgå från att just du har väldigt mycket större makt än över hur människor ska uppfatta dig än vad ni tror. Därför oftast så tror man att man är på ett visst sätt. Och därför så upplever människorna en på ett visst sätt. När Johannes, han som fyller 30 år snart, min son, var 11 år så läste han illustrerad vetenskap. Han älskade alla tekniska vetenskapens värld och illustrerad vetenskap och så. Och en frukost när han var 11 år så säger han så här till mig. Mamma, vet du hur du kan bli 11% snyggare? Och jag tittade på honom och bara, nej, det vet jag faktiskt inte. Och då säger han så här. Bjud den som sitter emot dig på en öl. Så upplever den personen dig 11% snyggare. Och jag skrattade och sa, var har du fått den här faktan ifrån? Då var det en artikel i illustrerad vetenskap. Men man ska ju inte gå omkring och bjuda folk på en öl för att de ska uppleva att vara snyggare. Så jag brukar säga att det finns en alkoholfri variant till det här. Och den kan man använda. Och då brukar jag ta upp att vad är det som gör att en människa är vacker? Intressant. Alltså, varför upplever man att en människa är snygg? Eller kanske mer attraktiv. Att man känner att man får kanske känslor för den personen. Och då brukar jag ta upp ett exempel. Jag kommer nästan aldrig ihåg vad han heter. Han heter Gustafsson. Men han heter inte Björn, tror jag. Ja, han heter Gustafsson. Så om man googlar på Gustafsson och brandman. Och vänta, jag ska se för jag kan hitta honom här. Jag skriver Gustafsson.
Och sen brandman. Där. Han heter Lasse. Okej. Nu ska vi se. Jag ska försöka få en bra bild på honom. Jag ska visa en stund efter jag har berättat. Lasse Gustafsson var brandman. Och när han bara var runt 20, 21, 22 år så brann det i Göteborg, tror jag det var. Och de var där och försökte släcka. Men precis så exploderade en sån här stor tank, jag tror det var i hamnen, med massor med, ja, om det var bensin eller en väldigt, väldigt brandfarlig, alltså vätska. Så hela brandbilen blev helt uppslukad utav eld. Men som tur var så rullade brandbilen framåt så att brandbilen rullade ut ur eldhavet. Och Lasse Gustafsson var i bilen plus en till. Den andra klarade sig inte, han dog av sina skador. Men Lasse låg över ett år på en sån här avdelning för brandskadade. Han hade 95% brännsår på kroppen. Man räknar med att en handflata är 5%. Och så han hade ungefär en handflata som inte var brännsår på hela kroppen. Han håller föreläsningar. Helt fantastiska föreläsningar. Och han ser ut så här idag. Det här är Lasse Gustafsson som klarade sig levande ur ett eldhav. Och när jag var på en föreläsning 2 timmar med honom. Och i början var det svårt att titta på honom. För att håret har ju brunnit upp. Eller det finns inga ögonfransar. Han har ena örat, tror jag, bara är ett hål in i örat. Han har inget öra. Och de har byggt upp näsan igen. Och jag tror att 2 utav fingrarna liksom nästan smälte ihop i den här branden. Och de första 5 minuterna var det jättesvårt liksom att titta nästan. Efter 5 minuter, han är otroligt intressant. Otroligt karismatisk. Och efter 5 minuter, då satt man så här och tittade. Och efter 1,5 timme så satt i stort sett alla kvinnor i publiken och tittade så här nästan lite lyriskt på honom. För att efter 2 timmar så hade han blivit väldigt attraktiv. Därför att han hade en sån enorm utstrålning. Och jag är ju lärare till högstadieelever som tror att utseendet spelar stor roll. Och då brukar jag berätta den här historien för mina högstadieelever och säga att nej, utseendet är faktiskt inte så viktigt. Utan det som är viktigt är eran utstrålning. Och så visar jag Lasse Gustafsson. Och så säger jag att om en hel sal med kvinnor kan tycka att han är attraktiv, så måste ni förstå att det finns många tekniker. Det finns sätt man kan göra för att man ändrar hela sin utstrålning. Det behöver inte vara något man är född med, utan man kan faktiskt göra det själv. Man kan bli 11% snyggare. Och då har jag en liten knäppgrej som jag brukar säga åt mina elever att göra. Men innan jag avslöjar ska jag läsa i chatten. Okej. Ja,
Alkoholfri är bra. Vilket fint tema tycker Marina. Respekt till honom. Alltså Lasse Gustafsson är en av mina stora hjältar. Han finns, alltså det finns också på YouTube. Man kan söka på honom och sen kan man lyssna på honom. Jag tycker han är en stor förebild. Ja, men han har tappat ena ytterörat, Viktor, inte själva innerörat. Alltså man har ju själva den där örat som står ut har han tappat. Ja, man kan dricka alkoholfria öl också. Man behöver inte ha alkohol i. Oj, jag vet inte, jag får lyssna på i efterhand, Viktor. Kanske ska säga att Viktor är blind, så han lyssnar väldigt mycket på rösten och hör en massa saker som jag inte har en aning om. Men han är väldigt duktig på att avläsa icke-verbala signaler i rösten. Det måste du vara expert på, Viktor. Ja. Oftast när man tittar på sig själv, alltså jag ser mig ju själv hela tiden när jag pratar live med er. Så jag vet ju hur jag ser ut och vilka konstiga grimaser jag gör och så vidare. Men oftast när man tittar sig i spegeln på morgonen, då gör man så här. Alltså man går in till spegeln och sen gör man sig tom i ansiktet på något vis. Så här. Alltså man släcker ögonen. Man har inget minspel. Och många tror att man ser ut så. Men det gör man inte. För så fort ni börjar prata med någon, då börjar ansiktet leva. Och mitt tips till att bli 11% snyggare, det är att, om vi tittar på mina ögon nu. Nu har jag avstängda ögon. Och nu sätter jag på ögonen. Alltså avstängda. Och sen gör man man knixar lite med ögonen så att de får lite liv. Man kan höja lite på ögonbrynen. Och det här gör att ni blir 11% snyggare. Om man är närvarande med ögonen. Alltså att när man sitter och pratar med någon så tittar man intresserat. Man reagerar på det de säger med signaler med ögonbrynen. Jag brukar säga så här att om man vill få till hela ansiktets mimik. Nu ringer det här. Hur kan det göra det? Ja. Om man vill få till hela ansiktets mimik så brukar jag tänka så här. Tänk grrr i huvudet. Om ni ska träffa någon så tänker ni bara grrr. Och då är det precis som att man sätter på ögonen och alla ansiktsuttryck i ansiktet. Vad tror ni om det? Jag ska se vad ni skriver. Välkommen mamma Isak. Ja, när man, om man sätter på, att man tänker på vad man utstrålar med ansiktet. Då blir man mer karismatisk. Jag hade en föreläsning en gång för 7 stycken herrar mellan, vad kan de ha varit, 50 till 65. Och alla hade så här styrelse, de var viktiga. De satt i styrelser och de tjänar säkert 5 gånger så mycket pengar som jag per månad. Och verkligen var väldigt viktiga sådär. Och då så sa jag det att när man lyssnar på någon så är det viktigt att man sätter på ögonen. Och ibland så kanske man måste höja på ögonbrynen
För då syns det på något sätt att man lyssnar. Och sen ska man göra små ljud. Så när någon berättar någonting, då kanske jag höjer på ögonbrynen och så säger jag oj, jaha, nej, är det sant? Alltså att man ger bekräftelse och inte bara sitter tyst. Och då sa jag till dem så här, okej, nu höjer alla på ögonbryna. Kan alla höja på ögonbryna nu? Alltså göra så här. Och se ut som att ni lyssnar på mig. Av alla de 7 så kunde nästan ingen höja på ögonbryna. Utan de liksom hade nästan aldrig gjort så här. Utan det var ganska stelt. Och då sa jag det, ni får gärna titta er i spegeln och sen så får ni försöka sätta på ögonen så att de ser levande ut och så höjer ni på ögonbryna. Bara för att se reaktionen på de ni lyssnar på. Ungefär 3 veckor senare så träffar jag en av de männen i Åre. Och då kom han fram till mig och sa så här, men vet du en sak? Jag har varit på jättemånga föreläsningar, sa han. Och många har varit bra. Men det där tipset du sa om ögonen och de här ljuden, jaha, nej. Alla de ljuden testar jag på min fru. Jag höjde ögonbrynen och så sa jag, jaha, nej, oj. Och vet du en sak, sa han till mig, att hon har sagt under hela vårt förhållande att jag inte lyssnar. Även fast jag lyssnar. Och nu sa hon så här, jag vet inte vad du har varit på för kurs, men det måste vara den bästa kursen du har varit på. Därför att du är helt annorlunda. Och för första gången så känner jag att du lyssnar på mig. Vad tror ni om det? Kanske ska ni testa det på eran man, eran fru, era barn, era vänner eller någon. Alltså testa bara att ha ögonkontakt. Tänk lite grrr i huvudet så att ni får lite gnister i ögonen. Och så säger ni, nej, oj, ja men vad bra. Ibland. Då kommer ni få en helt annan reaktion. Så när mina elever pratar med mig i skolan, då är jag så medveten om att jag måste vara närvarande. Och då säger jag, oj, åh, nej, ja men vad jobbigt. Alltså att jag visar med hela min kropp, ögon, röst, att jag lyssnar på dem och att jag ger dem bekräftelse. Ett mycket bra tips för att bli 11% snyggare. Vem vet, ni kanske till och med blir 25% snyggare genom att man lyssnar och ger bekräftelse och visar att man är närvarande. Nu ska jag läsa vad ni skriver. Ja, Victor är expert. Och Claudia. Ja, jag är en tant. Jag är en snygg tant. Eller karismatisk tant kanske. Och Claudia säger tack för tipset. Barbara tycker att snygga kläder också. Ja, det kan vara snygga kläder, men de behöver inte vara dyra. Jag köper inte dyra kläder. Jag ger hellre bort mina pengar än köper dyra kläder. Och Diana, och tack så hemskt mycket Marina. Ja, Viktor, i många kulturer så höjer man inte på ögonbrynen och säger ljud som jaha eller nej. För det kan upplevas som man avbryter den andra personen. Man får göra det lite snyggt. Lite subtilt får man säga. Oj, jaha, nej, är det sant?
Ljudet klipper inte, men det blev lite lägre. Ja, kanske. Jag har micken här på min tröja. Och välkommen Habiba. Du kan titta i efterhand om du inte har följt med från början. Och Lisa säger att hon förstod mig. Hon leder spanskspråkfika med svenska personer varje söndag med Zoom. Ja, vad roligt. Nu blev ljudet som vanligt igen. Det kanske är när jag rör mig som det blir lite olika. Ja, det här är en sak som jag brukar fatta. Om man tittar på mina talkort till den här föreläsningen så har jag pratat om 11% snyggare, alkoholfri variant, att man är tom i spegeln, att man ska sätta på ögonen och att man ska säga grrr i huvudet och att den här brandmannen Lasse Gustafsson är otroligt attraktiv. Och det roliga är att om man sätter på ögonen, om man har tomma ögon så låter man gärna så här på rösten. Men om man sätter på ögonen då förändras rösten också. Så rösten låter mera glad och energifull. Kan ni inte testa till nästa vecka att sätta på ögonen, tänka grrr i huvudet så att man blir så här lite glad, att ni fyller huvudet med skratt. Och när ni pratar med människor så ska vi se ifall ni ser en förändring. Jag skulle verkligen vilja veta det. Därför att man kan förändra hela sin omgivning med sig själv. Så tycker jag. Och jag brukar framförallt testa det här på människor som är väldigt sura. Väldigt bestämda. Och lite halvarga. Och så testar jag att sätta på mina ögon och ser bara jätteglad ut och bara skickar energi till den personen. Ja, nu har det snart gått en timme igen. Det är helt galet vad tiden går fort. Jag ska prata lite om den här föreläsningen nästa gång också, tänkte jag. Att jag fortsätter att ta en föreläsning och prata om också. Då lär ni er svenska genom en språkfika. Vi pratar väldigt mycket om sånt här. Alltså när jag fikar med kompisar också. Hur man kan uppfostra sina barn, att vara mer medvetna med ögonkontakt och så vidare. Då ska vi se vad ni har skrivit. Grrr. Att det ska vara lite så här som att låtsas att man är ett lejon. Ett stort och mäktigt lejon. Och så säger man lite så här grrr i huvudet. På ett positivt sätt. Inte argt. Utan ganska roligt. Ja, men tack Barbara. Hon tycker att jag har en fantastisk aura. Men jag har väldigt mycket glädje i min kropp. Och väldigt mycket glädje i mitt huvud. Och väldigt mycket glädje i mina ögon. Mina elever brukar säga att de älskar att komma in i mitt klassrum. Därför att jag alltid är glad. Så jag försöker alltid fylla mitt klassrum med glädje och med kärlek. Så att de ska känna sig trygga. Och det gör jag genom att sätta på mina ögon, tänka glada tankar, tänka grrr i huvudet så att jag blir peppad och är full med energi. Ja, det var allt för idag. Jag fortsätter med att prata om kroppsspråk nästa gång och fortsätter att prata om mina förebilder. 10 tankar om tid. Henrik Fexeus. Så Lasse Gustafsson, brandmannen.
Här får man så mycket tips så man kan läsa någon sida i taget. Man behöver inte läsa mycket. Tack för idag mina fina. Och tack för att ni är med mig och lyssnar på mig. Det gör mig tacksam och glad. Måste sätta på mig glasögonen när jag läser på datorn. Ja, men jag är väldigt glad, Viktor. Jag har mycket glädje i min röst. Jag har aldrig rest till Serbien. Tanja ska fika med sin syster lite senare och ska använda tipsen. Ja, man kan låta arg på rösten fast man inte vet om det. Det är bra att spela in sig själv ibland. Ja, Essam och Millik och Emily och Claudia och Barbara och Samantha och Tanja och Millik. Tack för att ni har varit med mig. Och vi ses nästa söndag klockan 12. Och om en timme så finns det undertexter på svenska. Och sen finns det även undertexter på en massa språk. Nu ska jag se ifall jag kan stänga av den här. Jag har ju telefonen åt fel håll. Bara för att... Nu ska jag vända på den. Så. Nu är vi spegelvända igen. Ha en fin dag allihopa och jag tycker ni är fantastiska. Jag ska snart gå ut och ta en promenad med min man. Ni ser, solen skiner. Och det är snö ute och 3 grader kallt. Hej då alla fina!